Jag har ju varit ledig nu i 3 veckor. Lite drygt. Och jag gav mig iväg ifrån Skaraborg och ner mot Göteborg och Bohuslän. Och jag har varit ute 4 dagar med min dotter och sovit en natt på varje ställe. Frikampat, ställplats och så. Och haft det hur bra som helst. Och så drog jag mig tillbaka mot Skaraborg på lördag blir det en vecka. Och när jag närmar mig Skaraborg och kom in, jag körde en snabbis via Hornborgasjön för att se om det hade kommit några tranor. Jag trodde det var tranor jag såg, men, och det la jag upp som en händelse på Instagram. Och då sa jag att det är Kanada gäss eller vad det var. Det var gäss. Ja, men alltså det blev något. Sen dess så har det varit, alltså det hände någonting med mig. Jag kände mig så otroligt hemma när jag kom till Skaraborg. Och jag liksom blev glad för det. Och så blev jag jätteförvånad för att, alltså jag är ju hemma var jag än är. Det är i alla fall det som är min tanke. Alltså jag har ju mitt hem här bakom, jag sitter i mitt hem. Jag bor i ett rum och ratt. Så att mitt hemma är ju egentligen ingenstans, utan det är ju där jag parkerar för natten. Men någonting blev det så här, jag känner mig hemma. Och det har blockerat mig den tanken. Alltså hela veckan har gått åt till detta. Jag blev nästan knockad av det. Att jag kände mig så hemma. Alltså, och då ska man veta att mitt hemma är egentligen inte Skaraborg. Jag har ju bara bott här uppe i 2 år av hela mitt liv. 2,5 år nu. Så det är ju inte så att det är här jag har mina rötter eller någonting sånt där. Men jag har kommit att älska trakterna runt Skaraborg. Kanske är det för att jag köpte Lilla Fina där och började ge mig ut på alla mina äventyr i Skaraborg. Jag vet inte. Men den här, jag vet inte hur jag ska uttrycka det här. Tanken på att jag kände mig hemma. Det kändes tryggt. Gjorde att, alltså jag började tänka så här. Vill jag inte vara vagabond? Har jag ett behov av att känna mig hemma? Liksom, det känns som att har jag lurat mig själv? Trodde jag att jag var en annan människa än den jag är? Alltså, jag har ju en bild av att jag är vagabond. Jag vill bo på olika ställen hela tiden. Jag vill resa runt i världen. Jag vill ta mig långt bort. Och nu så blev jag liksom bara så här. Jag blev så glad när jag kom hit och jag kände mig så lugnt och tryggt och hemma. Och det har gjort, nu tjatar jag eller upprepar.
Jag blev helt chockad av det. Och jag har funderat och funderat på varför känner jag så. Ibland tänker jag så här att nu har du varit för ledig för länge, Annika. Nu, alltså där, det blir för mycket utrymme för såna här tankar. Och det var ju det jag ville också. Jag ville ju vara ledig för att jag ska få tid att tänka och fundera och så där. Det jag vet och som inte har ploppat upp i huvudet i alla fall, det är att jag skulle vilja göra mig av med husbilen och flytta ut i skogen i ett torp eller något sånt där. Det är inte de tankarna som har kommit. Så det kan ni vara lugna över. Men det var någonting i det här hemma som har gjort att jag, till exempel den här filmen som jag ska göra nu. Ja, alltså jag har börjat flera gånger på alla möjliga olika teman och grejer. Det går inte. Jag spelar in en liten stund och sen bara lägger jag mig platt och tittar på Netflix. Det var väl inte det jag skulle ha min ledighet till. Jag tycker inte ens om. Jag blir tokig på att jag fastnar i serier. Och idag så har jag verkligen... Alltså jag... Kom igen, Annika. Gör någonting. För jag åkte och har stått några dagar nu. Först åkte jag... Ja, förra helgen så var jag med min kompis och vi var runt och vi... Ja, var på massa olika ställen, käka lunch där och middag där. Och han sov inte i husbilen, men vi var ute hela dagarna. Vi eldade uppe vid Silverfallet och så här mysig helg. Sen var helgen över och han skulle fortsätta med sitt. Och jag tänkte, var ska jag ta vägen nu då? Och så hamnade jag i Mariestad. Blev hängande på den ställplatsen i 2 dagar. Det är inte Annika. Jag bara var så här, jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte vad jag ska tillväga. Sen tänkte jag, jag kan ju inte sitta här på en ställplats. Det har ju varit fint väder. Nu är det inte fint väder. Men solpanelerna funkar, jag har gasol. Jag kan ju bara ut och röra på mig. Men vad gjorde jag då? Jo, då körde jag upp till Kinnekulle där jag har stått hela vintern. Och nu har jag stått där i 2 dagar. Eller stått, jag har ju legat på rygg eller jag har tagit små utflykter och börjat filma och körde upp till Högkullen och lagade lunch där. Alltså jag har verkligen försökt att peppa mig och komma igång. Så i morse så bara, alltså jag måste komma igång. Förut så har det hjälpt för mig att sätta mig och skriva. Så jag började skriva, vad är det som gnager, vad händer, vad är det här? Inte hjälpte det. Jag kom i alla fall inget vart med det. Så tänkte jag, åk någonstans. Så nu har jag åkt. Det är snöblandat regn. Jag vet och hör på väderleksrapporterna runt omkring och hör av vänner och så. Ser på Facebook att det är storm, det är klass 2-varningar. Men inte precis här. Det blåser och snöblandad regn. Men det är lugnt. Men jag tänkte, åk. Så nu har jag åkt. Ja, typ några kilometer. Och så blir jag sittande här nu då. Alltså jag står på en stor, fin parkering som jag mycket, mycket väl kan stå hela natten. Munkängarnas... naturreservat. Jag har lugnat sig lite nu. Men det är ju fint. Och jag vet ju att munkängarna kommer ju vara fulla av ramslök snart och så. Här kan jag ju stå i natt. Klockan är 3. Men jag vet inte. Ska jag åka lite till? Jag vet, i helgen ska jag hjälpa min kompis igen att flytta. Så då ska jag vara i Skövde. Ska jag dra mig åt Skövde? Eller ska jag bara stanna här? Alltså ni förstår, allt är inte bara en
Dans på rosor. Alltså, jag vet att även denna känslan kommer gå över. Jag ska ta tag och börja jobba snart också. Då hinner man inte hålla på att tänka så här. Jag ska visa er lite från min tur när jag var ute med min dotter och åkte runt. Vi sov på 4 olika ställen. Bara snabba snuttar från det så får ni se lite vad jag gjorde då i alla fall. Så ska jag ta och köra vidare. Jag ska baska med köra. Jag tror att det är det som får mig att komma igång. Men här kommer det några snuttar ifrån när jag var ute och åkte husbilen och livet lekte med min dotter. Jag springer omkring i min pyjamas. Jag har inte ens, och inte ta på mig jackan, men jag var tvungen att gå ut och bara lyssna alla vårfåglarna. Det är 1 mars, det är måndag och jag har börjat 4 dagar kommer det bli lite helledigt från alla massa olika saker jag har på att fixa nu när jag är ledig från jobbet. Nu ska jag och min dotter som är med mig, hon har tagit semester och nu ska vi ut och åka husbil och frikampa och testa de nya solpanelerna. Och vi har börjat här första natten, vi kom ganska sent igår, är tillbaka i Vänga, vid Vänga kvarn. För idag ska vi hälsa på min yngsta dotter och henne och min dotters syster, lilla syster, som bor i Borås. Så vi ska tillbringa en stund med henne, så har vi sovit här i natt. Och vad vi tar vägen sen, det vet vi inte. Vi sitter här och kollar appen Park for Night. Vi kan inte bestämma oss om vi ska köra långt. Eller om vi bara, vi älskar hon och jag att köra småvägar och ja, ute i skog och natur. Samtidigt som vi sa att det hade varit kul att besöka något fräckt ställe. Men vi får se vad det blir. Det är tisdag morgon. Ser ni? Där står lilla fina. Problemet är att vi startar lite för sent så att det var kolsvart när vi kom hit. Och så fattar vi inte riktigt liksom var parkeringarna var. Det stod i och för sig en skild parkering, men den var så nära vägen. Och så var det en väg in emellan, jag ska visa. Så vi trodde att man kunde köra in där. Det kunde man inte. Vi fastnade i leran. Men lite gungande fram och tillbaka. Vi behövde inte gå ut och lägga något under däcket så kom jag upp. Så nu har vi stått här. Titta. Vi har klättrat upp på ett litet berg. Vi är en sjö. Vi är några mil från Varberg. Som vi tänker åka in till idag. Men det är kul det här. Att vara ute. Och ta dagen som kommer. Och inte ha några större planer. Och inte åka speciellt långt ändå. Sen är, där står hon nu. Och här är vägen. Och så man går runt så här. Så var det ju en väg hela vägen in. Och då trodde vi att det gick att köra in här. Men det skulle man inte. Eller ja, det kanske man får på våren och, eller när det är torrt. Men här fastnade vi. Men här är det. Men det gick jättebra. Så det är grillplatser lite varstans. Och så var det ved här borta också. Det lilla röda huset hade ved. Kan tänka mig att på sommaren här så är det fullt av folk. Det är fördelen att vara ute första veckan i mars. Då är man ensam på sådana här ställen. Ja, så får vi se vad händer resten av dagen. Jag älskar det här nu, att kunna ta dagen som den kommer. Det är onsdag morgon.
Och jag befinner mig i ett dimmigt, råkallt Varberg. Vi kom hit igår vid lunch. Och efter lite krånglande, för det var inte så himla lätt att förstå vad man tömde latrin och vad man betalade och så här. Så hamnade vi på den här ställplatsen, precis nere vid hamnen. Och när man åker till Varberg så vill man ju gärna gå bara en liten bit bort här och se på fästningen och det här fina kallbadhuset och så. Men vädret har inte lockat till någon större utflykt där. Men vi kan inte åka härifrån innan vi tar en snabb promenad dit bort. Så nu får ni hänga med på det innan jag fryser ihjäl. Det är i alla fall lite speciellt att vara nere precis vid havet och i en levande hamn med båtar. Färgeramper och så. Och där står lilla Fina. Har stått fint där hela natten. Sen är det ju supernära till fästningen som är här borta. Och in emellan alla väggrejer och så, så ligger ju också kallbadhuset. Så det är ju verkligen, och uppe precis ovanför här så ligger ju stan. Så det är ju en väldigt central belägen ställplats. Den kostar nu på lågsäsong 190 kronor per dygn. Man måste lämna före klockan 12 och nu är väl klockan 11, så vi passar på att skynda oss innan tiden går ut. Kallbadhuset ska tydligen få en ny brygga ut. Så dit kommer vi inte ut. Ja, man är inte jättesugen på att bada idag i alla fall. Det är lite tjusigt ändå. Vilket håll går man nu då? Restaurang, vandra hem. Folkrörelse, museum. Vi går upp och tar, tror jag. Alltså jag älskar ju att gå på såna här ställen och ta del av historia och sådär. Men jag kan nästan inte prata, så kallt är det. Det är så fuktigt, alltså sådana här riktigt västkustväder. När kylan går in i märg och ben. Så nu är det snabbt hem till lilla Fina och dricka lite varmt kaffe. Det är inget väder som lockar till picknick. Fördelen när man är ute och åker så här lite roadtrippar. Vi är på väg sakta ligga upp mot Göteborg. Så var vi fika sugna och så stannade vi på ett
jättefint ställe. Det står, man får inte sova här eller kampa här. Men stanna och fika måste man väl få. Titta, en liten hamn. Det var jättefint. Så, då ska vi åka härifrån. Ska jag bara hitta bilnyckeln också. Bilnyckeln. På dagtid har jag ingen ordning på den. På nätterna vet jag exakt var den är. Nu har jag knullat in min jacka här. Och i jackfickan lär den finnas. Nej. Jo. Jag har jackan här bak. För jag får lite ont i ryggen när jag kör. Och då behöver jag lite i svanken bara. Så sitter jag skönare. Men då kör vi. Vänta på den röda pluppen. Det är så skönt nu när jag har en ny fläktrem. Det gnisslar ingenting när jag startar. Någonstans norr om Varberg är vi. Med en liten hamn som jag har ingen aning om vad det heter. Bara körde på måfå ner mot havet. Mycket villa ligger bakom här. Förmodar att det varit ett gammalt sommarstugområde. Superkul att köra på såna här små vägar. Oj, vad det gungar. Så. Då stänger vi av och kör vidare. Ibland tänker jag att det hade varit bra om jag inte var lika sugen på att ge mig ut i vildmarken och ge mig ut i naturens. Jag älskar ju att vara ute i skogen. Och nu är jag ju på egen hand och längtar verkligen för att komma ut så här så jag ska ut och gå och så. Och så har jag kört på appen igen då, Park for Night. Och då var det en, från här slutar allmän väg, var det ungefär en mil. Jag är i Svartedalens naturreservat. Och det var upp på guppiga grusvägar. Och det är ju inga problem i vanliga fall. Men nu har det ju varit tjäle. Det håller på att smälta. Den där grusvägen var som en hal vinterväg. Jag har liksom precis kommit hit. Står här och pustar ut lite. Men vilken vacker plats. Wow. Det här kommer ju bli helt suveränt. Och jag ser att det är massa vandringsleder och grejer. Nu ska jag ut och röra på mig. What's been broken? This ain't the first time.